Jag såg en låda där nere, ni som såg den också, stör inte. Jag sket bara i det. Tja allihopa, Dimmen här och välkommen till ett nytt avsnitt med Slime Ranger. Och idag börjar vi med att säga, gud vad ni är awesome, fortsätt vara så awesome. Youtube fortsätter med att vara i sönder för flertalet folk, allt från PewDiePie till mindre YouTubers. Så att det är kul med viewcountern och sånt, att det inte ens stämmer, men sånt är livet. Idag så är det på schemat att faktiskt fixa mer, vad heter det, vänta, vem ska nu vara? Ni ska ha denna. Fixa fler slimes och fixa lite cash, vi kan få fler corals såklart. Oh shit vad ni skjuter. Vi ska fylla på här också. Brian var det som vi ska ha. Nej, det där var Stonehen. Det var väldigt många Stonehen, så att vi tar dem istället. Vi behöver inte direkt Stonehen till någon sån speciell. Just nu i alla fall. Man kan inte blanda i den autofeedern, så att vi börjar med dessa i alla fall. Ser vi vad som händer. Så ska vi bara gå och fixa från Gardens här borta också, så ser vi vad som har hänt. Och sen ska vi plocka upp all plort och även då få den såld. Ska vi bara plocka upp allt det här. 72 stycken! Läger så. Ungefär 400. Like so. Asså. Gött. Så. Nu har vi så vi kan nog ta och uppgradera lite också. Jag tror jag ska se ifall vi kan fixa lite mer uppgradering till oss själva innan vi sticker iväg och fixar de nya sakerna. Jetpacken. Kör. Tankbooster. Kör. Powercore. Kör. Kör. Vi tar allt. Perfekt! Det är inte världens mest awesome tank man har på det, eller jetpack, men det får funka. Oh shit, har ni ju redan växt klart! Vi bara plockar ihop dessa, lägger dem i outfeedern och sen sticker vi iväg och fixar kycklingar till att mat en av tabsarna, eller gordusarna. Så vi kan komma vidare i spelet. Just det, den enda uppgraderingen vi köpte var ju en sån här som vi kan få vatten. Sen vet jag inte dock om man kan typ skala tar med den eller någonting. Femman. Oh shit! Det kunde man visst göra. Coolt. Awesome! Kom hit då. Rädda alla slimesen här nu. Just nu när vi har jetpacken här också. Vad var det som lät? Hej, vad är det? Ser ut som en mjauf. Med tanke på att det var en tabby cat med sån mynt i pannan. Åh, oh, fanns massa kycklingar. Och så där fanns någon någon vi kunde låsa upp. Så. Vi går och matar, jag tror, nej detta räcker inte för att få en nyckel av täven här borta. Tror vi behöver mer. Vi går och kollar först och så ser vi vad som händer. Räckte inte, vi måste fixa mer. Alltså jag undrar om jag kan ta mig över dit. Skitsamma, vi prövar. Åh, jag skulle nog laddat om. Åh, jag lyckas! Finns det någonting av intresse? Kanske några nya... Alltså, nu är vi ute på äventyr igen, men... måste ju se ifall det finns något vettigt här. Här tror det bara slut. Vad är här borta då? Var är vi nu? Ah, okej, vi är tillbaka här. I see. Okej, lite snabb uppdatering här. Kan jag säga att det var galet mycket kycklingar. Ni ser 36 stycken. Borta vi... Borta vid de andra gardensen. Det var bara spana upp hur många som helst. Så jag använder mina briar hens till att lägga i
bort just dem såklart. Ska vi se, där är en, där är en. Jag behöver vara två stycken kvar. Något sånt. Så, någonting som jag gjorde medan jag var på väg hit också, det var att jag uppgraderade alla gardens i basen, så alla har numera fulluppgraderade. Så nu kommer vi få ännu mer frukt och grönsaker. Hur många ska du äta? Nu så. Okej, okay. Så. Fine. Jäklar vad många tabbies. Okay. Så nu har vi en nyckel. Tror jag. Fick jag nyckeln? Eller vad var det? Varför får den... Fick jag ingen nyckel av det? Jag tror inte jag fick en nyckel. Men vad fan? Jo, allt är bara för att... Det blir typ lite sur. Måste samla ihop ännu fler för att få en nyckel. Ja, men vad fan? Nu sitter jag still. Jag sitter still, fast. Fan, snacka. Ah, nu blir jag fan irriterad. Jaja, då kör vi en till runda med att samla kycklingar. Jag har för mig att det ska finnas en Gordo till här någonstans. Ah, kolla, jag har rätt. Fruit. Varsågod, ta en Q-berry. Treasure pot is locked, okej. Okay. Så om vi åker tillbaka och fixar massa frukt så ska det nog gå bra. Kul. Okej, okay, först en lasten till Phosphorus Slimen här nu. Om detta är en till som bara ger mig en trottör så blir jag lack. Och nu vill jag bara ha en som ger mig vad jag vill ha. Såklart var det inte tillräckligt. Så, jag har helt klart tillräckligt mycket mer frukt till att mata Gordon nu och få det gjort. Men jag tänkte att jag hade så mycket cash nu så att jag tänkte att vi skulle ta och gå in här och... Bara för jag samlar på mig 10 stycken fosfor slime. Så jag tänkte att vi bara köper allt vi behöver här. Vi behöver ju inte solar shielden tack vare det jag är här inne, så vi spar 425 på det. Och sen skjuter vi bara in dem här. Och Q-berry är ju deras favorit mat. Så att vi ger dem några och så lägger vi dem här. För man får ändå rätt mycket new bucks för dem. Så att helt klart en bra investering. Men vi ska gå och fixa den med Phosphor Gordon nu. Så se vad, om vi får en nyckel eller inte. Ät. Ja, det var inte med mycket. Jag trodde det skulle vara helt klart mer. Ja, en nyckel. Nu ska vi bara komma på vilken av dörrarna ska vi öppna. Den som är här uppe. Eller den som är borta vid... Kan man se förbi den och se vad som ligger på baksidan kanske? Vi måste bara ladda upp. Jag tror det är bara där borta som vi... Ja, det är bara där vi har låst upp en liten del av vår bas. Så den behöver vi inte öppna. Jag tror att vi kollade det innan jag gjorde det. Jag såg en låda där nere. Ni som såg den också, stör inte. Jag sket bara i den. Vi går och öppnar den som är inne i grottan här borta då. Jag känner mig så snäll när jag matar dem istället för bara skit i dem alltså. Som lite hjälp. Okej, okay, jag hoppas det finns någonting nytt där. Det är inne i quarry. Okej. Okay. Oh! Så länge det var de vanliga. Boonslines. Pink. Så här, men vi ska kolla här uppe vad som händer här. Inte mycket. Det är därifrån vi kommer i alla fall. Vi går vidare här då. Vi räddar dem. Så, bra. Hej, där finns en rockgård. Okej, okay, bra att veta. Bra att veta. Jag vet inte var jag ska gå. Jag blir så... för beslutsångest här. Men vi går först hit här borta och kollar. Och sen så går vi... bort den där grottan kanske. Står det henne? Okej. Okay. Ni var bara här, okej. Okay. Struntar vi i dem. Går vi till den grottan där borta. Oh!
Crystal Slime! Åh, herregud! Det är ju jättemånga! Ja, men aj! Varför är ni så många? Är de värdefulla? Jag hoppas det. Det är nog kristall. Kom igen. Okej. Okay. Bunt gjorde det i alla fall. Undrar vad deras favoritmat är. Slimepedia. Ooh, de var coola. De är radioaktiva eller någonting. Red slime. Ja, helt rätt. Aj, jag är till. Jag kollar, jag fick till med. Nu ska vi se här. Slimepedia. Vad vill ni ha för någonting då? Red slime. It's radiance is so lovely it makes you sick. Ja, okej, men. Kunde det inte vara någonting jag redan hade? Det hade varit schysst. Nu måste jag ofta nät. Veggies för sen. Oh. Oj då. Det är nog insta dör när man får fullt i den barn där uppe alltså. Heartbeat, okej. Okay. 10 stycken. Jag tror 10 är ett bra limit att ha i. Det var inget vettigt heller. Vad får vi hitta? En onion. Härligt. Då ska vi bara hitta en sån där oka också. Vad fan vad hette. Men vi tar till på talen. Vänta, vad är det? Heartbeat, okej. Okay. Så. Bak på farmen. Vi sticker in, jag tror vi ska placera dem i den här grottan, bara för det passar med dem, bara för de var ju på ett sånt ställe som det var lite så. Coral, så. Kör full upgrades direkt. Vi sätter Crystal Slime sen här, eller vem var det som vi hade specialmaten till? Crystal. Där. Ah, onion. Okej, okay, bra. Vi lägger grejer där. Och så går vi och kollar här, först och främst. Kan de sugas upp så tar vi dem nästa gång. Så. Okej, okay, tack för att det var helt fullt där ute så får vi köra lite garden här inne. Så jag hoppas du inte räknar med att det inte finns någon ljus här. Men så. Ah, onion. Nähä. Ja, onion. Tack. Så vadå? Växer det en massa. Men herregud. Det blir ju jättejobbigt. Naja, så får det väl vara. Det är direkt när man är här inne så är det så mycket att göra. Alltså, inne vid basen. Men high walls, music box, airnet. Floret, autofeeder. Så, 4. Och de vill också ha veggies. Så att vi lär ju behöva. Och ni vill ha frukt. Vi kan få här. Äta var glada. Alltså jag fick alltså en odd onion på hela den. Det känns lite som bullshit faktiskt. Ni kan få 20 sådana. Så kan jag få några extra här också. De ser helt farliga ut med tanke på att det är en massa alltså, spikar överallt. Men jag tror det var de som tyckte om Odd Onions. Om jag inte har helt fel. Nu ska vi se. Crystal, säger jag. Odd Onion, okej. Okay. Du får en. Två stycken. Okay. Vi ska se här. Crystal 65. Jävlar. Red 59. Okej, okay, så de är värda jäkligt mycket. Så det är ju sjukt nice. Men det är ändå 31 på den så att vi. We're making that money. Just, jag måste bara visa er detta också. Bara för att jag tror inte ni har sett det än. Men, jag snackade ju förra avsnittet om man kan ha vassa free range kycklingarna här. Kolla antalet kycklingar jag har. Det är riktigt många. Så jag tror nästan vi ska bara så ta och skippa att ha den här kuppen här. The Marshplatt.
Och så sätter vi dit något annat. Bara för här växer hur många som helst. Så att det är sjukt nice. Och sen finns det här en massa morötter och sånt också. Plus att man får dumt nog morötter från Ad Onions. Så att jag fattar inte varför. Men det får vara som det är. Men vi ska springa dit till dem och kolla hur de har det. Lite purity här i alla fall. Så att det är bra. De är sjukt coola att ha här. Bara för att det är så mörkt. Och så är de så lysande. Så det ser coolt ut. Sen... jag vet inte hur många slimes det finns än så länge i alla fall, men någonting jag kan säga är att vi ska försöka ha nästan till alla i alla fall. Vi ska se hur många vi har på slimepinnen som inte är öppna här. Vi har inte handslimen, vi har inte tabslime. Vi har inte den där. Har vi nästan alla? Ja, vi har nu alla sen. Om vi fixar handslime och tabbeslime så har vi alla förutom en som vi inte vet vilken det är än. Men det löser vi. Och annars tre nya slimes på detta avsnittet. Det tycker jag inte är helt dåligt faktiskt. Och låst upp ett ställe så att det är allt jag har idag. Glöm inte att lämna en like på videon ifall ni tycker om det och vill se mer av Slime Rancher. Jag tycker det är ett sjukt kul spel faktiskt, väldigt mysigt att spela. Det är inte så krävande egentligen, det är bara mycket att göra hela tiden. Liksom aldrig man kan gå hit här och bara gå förbi, utan det är alltid något nytt. Och fixa, antingen är det växter som har, eller grödorna som har fixat sig, eller så finns massa port att samla in och sälja. Så att, så ligger det till. Och till nästa avsnitt, fortsätt vara så awesome och peace out! Making up money.